Hej och välkomna till ett nytt videoklipp här på min kanal. Idag visste jag inte riktigt vad jag skulle göra. Så jag tänkte att jag kunde spela in en till video med det här. Harry Potter och Halvblodsprinsen. Fortsätt äventyr gör vi då eftersom vi var här igen. Jag tror att det var den här. Om det inte var den här så får vi bara byta. Eller kan jag gå in? Nej, fortsätt då. Mycket enklare. Och det här tycker jag är så störande. Öva upp dina trolldryckskunskap hos trolldryckets crazy gris. Eller hos trolldrycksklubben. Ändå, varför liksom? Och det tar så lång tid också. Eller onödigt lång tid liksom. I'm just trying to find out what Malfoy's up to. I'm sure he's a Death Eater. I was wearing my invisibility cloak, but he must have seen me when I climbed into the luggage rack. Maybe he saw your Rasper. My what? Rasper. What's wearing Rasper's thing? You can see Rasper through them. That's how I find you. Your brain's full of them. Right. Let's get to the castle. You're probably already in trouble for being late. Ja, men såklart. Varför skulle vi inte använda Lumos? Vad är det som låter? Okej. Hörrni, jag sätter bara en liten paus här. Så kommer jag tillbaka snart. Ja, hej och välkomna tillbaks efter lilla pausen här. Nu händer det något konstigt igen. Jag måste hitta verkligen något bättre ställe och sätta upp den här jäkla telefonen på. Så, äntligen. Det var ju bara något ljud som var där så jag skulle bara kolla vart jag kom ifrån. Men ja, nu kan vi äntligen köra vidare. Och förlåt, ja, för det konstiga. Ja, det skulle han ju kunna. Men han tjatar väldigt mycket om att han inte sjunger, tycker jag. Och jag vet inte om ni ser så mycket, men det är bara för att just här är det rätt så mörkt. Ja, så. Ja, det tycker jag också. Kom nu. Nu springer vi här då. Snabbt. Jag kan knappt kontrollera det för jag springer väldigt snabbt. Och just det, jag glömde bort en sak. Det fixar med ljus. Okej, det där är inte så mycket. Jag kan fixa mer ljus. Okej, det kanske inte hjälpte så mycket, men det kanske hjälpte lite. Alltså, den här videon var ju så förberedd för mig. Jag har inte ens fixat ljus. Liksom. Ja, det undrar man också. Han säger ju något i sitt tal varje år. Om någon står och vaktar gången och säger nej, du får inte komma in och man måste besegra någon, då blir jag bara... Ja. Okej, men det är strösshållande. Jag längtar inte till försvarslektioner eller sånt där, ni vet.
Mischief managed. Well, there's one good thing. The defense against the Dark Arts job's juiced. Snape will be gone by the end of the year. And personally, I'm keeping my fingers crossed for another death. And that's what calling. Oh, jag har inte mycket batteri kvar. Så vi säger såhär, när min dosa tar slut på batteri, då avbryts videon. Or is it no longer your ambition to become an aura? I was told I had to get an outstanding in my NWL. And so you did when Professor Snape was teaching the subject. But Professor Snaghorn is perfectly happy to accept students with exceeds expectations at OWL, however. Brilliant. I'll head there straight away. Hmm? I don't want the potions. We don't offer potions. I don't know how to get there with half the castle locked by the aura. I'd ask nearly head to Snape. He can still get around, so he knows all the shortcuts. No, that's not. Okay, so now we have to go to the minus cap for that. We need to cut through Gryffindor and get on. Yeah, but right now I need to get to potions. Do you know a way around this security room, please? Of course, just follow me. Go to Trollhättan-konsten då. Vi hoppas att det blir bra. Jag tror att skillnad. Fast trollningskonst är inte så kul. Men Harry vill nog bli av en år så mycket så han får väl gå på trollningskonst om han vill. Nu vet jag måste gå på den här lilla trappan. Ja, bra. Nu kom det tillbaka in igen. En Hogwarts-fond är bra. Jag tror inte att jag gillar den här. Men hej på dig. Vänta. Så enkel igen. Kan vi gå tillbaka? Vi hoppar ner där. Nej, det kanske. Nej, det tror jag inte. Jag vill bara komma till potion class, som man säger. Ja. Så jag har att Harry kan bli Aurora någon gång. Öppna dörren, öppna dörren. Undrar om jag kan komma före huvudlösa Nick. Undrar om när det går, alltså springer förbi han. Med superfart. Vart är han? Jag ska trycka på minus för att få tillbaka handen sen eftersom jag inte såg dem. Eftersom det här är ganska konstigt, för jag är van med på PS4 så kan man ju typ kolla runt, eller i alla fall Minecraft på PS4. Då kan man ju hålla, vad heter det, in någon annan knapp som är bredvid gå-knappen och så kan man kolla runt liksom. Och sen om man typ kollar runt rakt fram liksom så går han rakt fram. Lyft och kasta saker på en hållbar skuld. Okej. Men, och, nej, jag vet inte hur man... Eller? Just det. Men, det här är så tråkigt med Wii. Att man kan göra som man ska, men sen så känner den inte igen den här saken som man ska. Nej, det här gör jag inte. Nej, nix. Nu går jag bara ner till Potion Class. Så, okej, bra. Äntligen fram, som man säger då. Och jag har redan smidit in i 9 minuter! Va? Men va? Ja. Okej då. Så det här var allt.
allting för det här videoklippet. Hoppas att ni har haft det bra. För jag tänker jag på YouTube kan inte ladda upp mer än 15 minuter. Så det är jättekonstigt. Och då kan det ta väldigt lång tid för det att ladda upp. Men då får det här enkelt, helt enkelt bli ja, Potion Class i nästa video. Trolligt konst om ni inte förstod engelska ord för dem. Ja. Så ja. Jag vet inte men om det blir 3 likes så blir det en till. Då ses vi i nästa video helt enkelt. Ha det bra! Hej då!